61, Mika Pitkinen. Assistenten kommer från nummer 19, Hampus Harvestad. Men även från nummer 27, Daniel Mårten. Det innebär att det är SSK som också vinner matchen med 0-3-2. Skotten i den fjärde perioden, SSK 4, Tingsryd 5. Totalt SSK 38, Tingsryd 27. Vi tackar för en trevlig kväll här i Skånelänken och önskar en fortsatt trevlig onsdagsafton. Tack så bra, tack så bra. Matchen spelar i båda lagen, alltså Tingsryd som är 11. Lukas och Lagerberg och SSK som nummer 61. Matchhjälten Mika Pitkinen. Och Mika Pitkinen får också sharp attack i afton. Mina damer och herrar, innan vi rundar av för ikväll, vi påminner om finalen imorgon. SSKs damer mot HV71 19-0.